Hej och välkommen till min kanal. Som ni ser så sitter vi här med två påsar och en kartong framför oss. Och det är dags för smakbox helt enkelt. Och med mig har jag... Pixar med Per, höll jag på att säga. Nej, jag är ju bara gubben helt enkelt idag, utan... jag får vara med och provsmaka. Eller packa upp i alla fall. Jag hoppas vi ska provsmaka. Det brukar vara spännande i de här lådorna, påsarna. Mm. Och vi har alltså kallt tillägg, kyl och frys med här. Så att vi börjar med det och så tar vi lådan sist. Då tycker jag att vi börjar med frysvarorna. Ja. Men vi kanske ska flytta undan lådan lite så att... Ja. Jag tänkte bara nämna en sak, eller fråga en sak rättare sagt. Vi har beställt måltid den här gången. Ja. Och... skiljer sig kyl- och frysvarorna beroende på om det är måltid eller sånt? Eller nyfiken och allt vad de heter? Jag tror inte det. Det kanske kan vara någon vara som skiljer sig. Men nu är det så här att det har blivit något fel med våran leverans. För vi skulle få någon proteinyoghurt som alla skulle få. Men det var tydligen slut. Så att vi har fått någonting extra istället. Ja, och... vad jag förstår så är vi bland de sista som får ut smakboxen den här månaden. Ja, precis. Ja, vilket är lite tråkigt. Jag vet ju, frugan har ju tjuvkikat och sett vad andra har fått för någonting. Så att hon vet ju om vad det är för någonting. Men jag har ingen aning, så det blir ju kul. Men du, ja. Förra gången var vi bland de första. Ja, så är det ju. Så är det. Ja. Ska vi börja? Ja, börja med fryspåsen. Ta ut något. Ja, precis. Vi tittar inte vad det är. Nej, nej. Det är bara jag som kan göra det som ser över den här kanten. Sitter fast där. Vi ser vad det här är. Omfärs. Som är formbar. Du pratar ju om att vi skulle göra tacos i husvagnen. Den kanske passar till det. Nej, det var en ganska stor påse, så jag tror faktiskt att vi lägger den i frysen. Ja, precis. Men jag måste ju säga, då jag är ju lite sån här när det gäller vego och allt vad det är för någonting. Omf är rätt okej. Okay. Jag har ätit det någon gång. Jag har inte gjort det. Nej. Alltså, som sagt, formbar, du kan göra hamburgare utav det om du vill. Mm, det är din tur. Ja. Vilken liten påse. Och jag fick vegobullar. Åkerböna och gråärt ifrån Skan. Vad är det brukar heta när det är sånt här vegobullar? Det brukar heta falafel. Nej, det är inte samma sak. Nej, det är kikärt, va? Ja. Ja, gråärt eller kikärt. Ja. Jag gissar på att det smakar något liknande i alla fall. Mm. Ja, det men blir... den var ju ganska liten, så det kanske man kan ta med sig. Så att de har lite pasta. Ja. Var det ingen bra semestermat? Grillen ska gå varm i husvagnen. Här har vi fläder och jordgubbssorbet. Tycker jag låter väldigt gott. Ifrån Siaglass. Ja, det stod att det var gluten någonting. Gluten och... nej, mjölkfri stod det. Mm. Det är bra för den som är mjölkallergiker. Och den är vegansk. Den här. Nej, jag är inte så mycket för glass. Då drar vi upp en till. Polka. Och den kommer från Triumfglass istället då. Polka låter ju spännande. Jag tycker det låter som en julesmak. Ja, det kan man väl säga. Men det är en nyhet. Det kanske är julens nyhet. Är det lite citronmeliss eller mynta där? Det är nog lite mynta. Ja, det är väl för min smak. Ja. Är det slut redan? Ja. Och titta där. Den där har jag ju funderat på. Sur... äntligen blir du nöjd utav det för någonting. Surdegskaka ifrån Polarbröd. Ja, surdeg som är så gott. Den där kan vi ta med oss. Då säger vi det. Ja. Ja, det är tomt. Ja. Jag tycker att vi gör en liten paus, sätter in det i frysen. Sen återkommer vi med kylvarorna. Ja, men det gör vi. Mm. Jag pausar. Mm. Då var vi tillbaka igen. Då kollar vi vad vi har fått i kylvarorna. Vill du börja? Ja.
Klassisk kycklinggrillkorv. Lite tjockare. Ja, men det kan väl bli spännande. Jag tycker vi tar med till vagnen så kan vi grilla kycklingar. Tyvärr så är den ifrån kronfågel. Jag gillar inte kronfågel som märke. Efter att man fick reda på att de plågar sina kycklingar till döds. Men vi får väl äta upp den. Den är ju redan gjord så att säga. Den kycklingen är redan ihjälplågad. Ja. Ja. Ja, vi köper faktiskt ingenting från kronfågel längre. Nej. Här har vi dåfilus för din mage. Yoghurt med ananas och passionssmak. Det lät ju väldigt gott. Ja, med fiber också i. Ja, det var det. Ja. Från Ala. Ja, det är bra. Får man fart lite på magen efter allt grillat och gott man dricker. Men det var ju väldigt kort datum. 12/6. Ja, det är 11 då. Ja, det tycker jag att vi skriver. Det får nog bli ett litet klagomål på det. För att den här kan man ju inte dricka upp på en dag. Även om den håller några dagar efteråt. Nej, det var ju... Det var ju... Det var dåligt. Ja. Ja, du kan få den hos dig. Lägger fram den. En grillomi. Grekisk stek- och grillost. Jag måste ju säga att jag inte är jätteförtjust utav att grilla sån här ost, men absolut. Någon gång ibland så funkar det jättebra. Den tar vi med tycker jag. Ja. Jag ser ju något väldigt spännande där inne. Vi är nämligen på väg och ska åka så fort vi har filmat den här filmen. Lindahls drickkvarg med hallon och vaniljsmak utan tillsatt socker. Men var det inte den vi inte skulle fått? Nej, det var yoghurt. Det här är drickkvarg. Ja, den var ju lite bättre datum på också. 23 såg jag. Det var det. Ja. Det här tyckte jag lät gott. Filmjölk med päronsmak. Verum. Jag vet inte vad det är för något. Jag känner igen det. 19 juni. Alltså, vi kommer ju få... vi kommer ju att få laktosmage. Det finns ingen möjlighet att dricka upp och äta upp så här mycket på den här korta tiden. Ja, det kommer med. Ja. Ja, det vet jag inte hur de tänkte där. Nej, det är ju lite osmart kan man säga. Här är någonting till dig. Ala superkrämisk. Åh, den är ju supergod. Och så en liten burk. Jag har bara sett den i jätteburkar. Eller jag har ju köpt den i jätteburkar förut. Mm. Och det är den som är utan tillsatt socker. Mm. Här har vi väl äntligen en riktig korv. Lönnebergas kyckling med vurst. Ja. Det var ju inte riktig korv. Ja. Den ska vi testa. Ja. Nej. Det är ännu mer yoghurt. Ja, men jag sa ju det. Lindahls proteinyoghurt. Det var ju den här som vi inte skulle få. Ja, men tillhörde vi väl de som fick den då? 19/6 står det på den. Mm. Alltså det blir ingen stödbensjord idag. Det blir en stödbensjord. Nej. Stödbenen är... Ja, här har vi en till. Ja. Fast det här, ja men det är den här som jag tipsade dig om. En sån här juice lemonizer, bravo. Mm. Och jag tror det är din favoritsmak dessutom. Citron och grapefrukt. Mm. Den fanns med jordgubb tror jag också och något annat. Okej. Den här tror jag är godare. Det behöver inte vara jordgubben, den fanns i en annan smak, men det var den här jag tänkte på till frugan. Mm. Jag försökte lite. Ja, det gjorde jag också. Cooking oat, farmers and chefs. Det här är ju någon slags matlagningsgrädde som är gjord av vete. Ja, men det funkar ju faktiskt. Var det förra lådan vi fick med sån där oat? Det är havre. Ja, men det är en sån här grönsak. Sån här växt heter det. Något. Ja. Men vi fick en sån mjölk. Det var väl, var det oat? Jag vet inte. Det andra heter väl wheat kanske. Eller what? Wheat.
Ja, men det gick faktiskt att dricka. Den smakade faktiskt på mjölk. Den är min. Ja, den kan du fan behålla. En kaffelatte från Espresso House. Mm. Det är en sån här kylda kaffegrejer. Tycker jag inte om. Och jag älskar det. Det finns mina saker kvar. Okej. Okay. Det är din tur. Ja, men jag tar det. Ja, du tog det. Kolla. Branteviks sill. Abbas sill med smak utav Brantevik. Nej, inte vet jag. Jag tror det är en kryddblandning, för jag har sett Brantevik i andra än Abba, tror jag. Små utvalda bitar sill med smakrik rödlök, dill och en hint av honung. Det här låter ju supergott. Nu har vi en sillburk i husvagnan. Mm. Vi har varit dåliga med att äta sill. Ja. Ja, den får nog stanna hemma denna helgen. Ja. Kokt Tornish Skagen. Plant-based. Jaha, det är en konstgjord tornfisk skagenröra. Mm. Ja, men det kan vara rätt okej. Okay. Jag är inte förtjust i tornfisk överhuvudtaget. Nej, men det är du. Det är jag. Mm. Den tror jag på det här runda brödet. Mm. Lägger det runda brödet lite i grillen så det blir lite yta på och så det här på. Mm. Den kommer med. Ja. Plant-based. Ja, ja. Det är som det är i dessa tider. Ja. Och här har vi en Eriks rostade vitlökssås eller dipp. Sås. Ja. Sås. Eriks, vilken Erik är det tror du? Det kan ju inte vara Lallerstedt, för det brukar väl stå Lallerstedt på dem. Det står ingenting mer alls än det. Men det är Eriks i alla fall. Mm. Vitlökssås går ju alltid hem. Den är väl plomberad? Ja, det var det. Ja. Ja. Det var ju inte så roligt. Jag skulle precis säga att den luktar så gott. Ja, men då var den slut. Då tar vi en liten paus igen och ställer in det här, så kommer vi tillbaka med lådan sen. Ja, men absolut. Då har vi höjdpunkter kvar. Mm, precis. Så där, då var vi tillbaka igen och nu är det dags för lådan helt enkelt. Ja, och det är ju måltidslåda. Det finns en sån här liten etikett där under som är röd och betyder måltid. Det står där också måltid på det. Jag gör ett enkelt litet fint snitt där och så vänder vi upp den. Känner du spänningen? Jag vänder upp den, öppnar den lite försiktigt mot tittarna. Jag känner fortfarande att jag blir lite sur över den där jäkla yoghurten som går ut imorgon. Öppna inte än. Vilken tur att du sa det, för det blev jag också. Inte bara det. Jag blev lite sådär att det var så många yoghurtar. Var det 3 stycken? Ja. Ja, det var massor. Och okej, om man är en barnfamilj, kanske är vi 2 personer som ska dricka upp det och äta upp det där. Det finns ingen möjlighet. Nej. Men skicka ut något som går ut imorgon, det är det. Ja. Fy, säger jag bara till smakbox. Och dessutom, är det lite för mycket kyckling och vegetariskt och plantbaserat? Ni borde, om ni någon av er tittar här som jobbar där, ni borde ha så att man kan fylla kryssa i rutor vad man är mest intresserad av. Ja, någon gång vore det väl gott att få se en gris i lådan. Mm. Det är ju... Det lät det! Det är ju olika vad man gillar naturligtvis. Ja. Så vissa kanske är överlyckliga över det de får, men det passar inte riktigt oss. Nej. Nej. Så är det. Nu har vi lättat vårat hjärta. Och nu går vi med positiv inställning på själva smakboxen. Precis. Måltid. Och vi ser ingenting. Ni ser allt, ni ser allt, ni ser allt, ni ser allt. Ooh. Var det fint? Ja, se tidningen bara. Aha, slog den övert. Ja. Det är den här bilden man ska se övert. Då ska vi se på den. Jag tycker om de här bilderna. Jag frågar om jag inte kan sätta upp dem på väggen, men det vill hon inte. Nej. Titta vad fräscht med vattenmelon och massa goa grönsaker på den. Vet du vad? Vi kan sätta upp den i ditt nybyggda garage. Kolla här! Det här är min favorit.
Den får du hela ha. Hasselnötter och Ritter sportchoklad. Den får du ha helt. Nu får du lugna ner dig lite. Den får du ha helt för dig själv. Jag tål inte hasselnötter. Du är ännu gladare. Ja. Ja. Jag tar det här. Nej, det var ju den. Det var ju den jag... Leksands trikullor, fröknäckesnacks med ramslök och havssalt. Ja. Kommer du ihåg, förra lådan fick vi från tre kullor också. I lådan tidigare också. Jag tror inte vi öppnat en enda påse. Jag åt ju upp dem direkt. Gjorde du det? Ja, de kom med fröknäcka. De var supergoda. Okej. Okay. Sådana kex kanske inte öppnat. Ja, det där är gott. Mm. Här, gott och blandat äkta frukt. Frukt och lakrits. Kan du få? Nej, jag tycker inte om dem. Ingenting för mig. Nej, det är det här äkta frukt. 50% frukt. Konsistensen är annorlunda än vanliga, så jag är inte så förtjust i dem, men jag kan ju testa. Jag har inte provat just den påsen. Nej. Mm. Det är din tur. Är det min tur? Då tar jag min favorit, propad milkshake, päron och vanilj denna gången. Milkshake? Mm. Det är ju milkshake. Ja, i och för sig. Mm. Den är jättegod. Mm. Då tar jag här någonting som kan vara väldigt spännande. Spicy salmon, alltså det är lax. Ja, jag vet det. Salmon. En mjukost med varmrökt lax och lite extra sting. Mm. Sånt här är ju faktiskt ingenting jag brukar ha på macka, men jag tycker det är väldigt gott att lägga i en omelett. Men man kan ha det på knäcke? Ja, för jag tycker det är godast att lägga i en omelett. Okay. Den blir krämig och god och får en god smak av det. Mm. Jag brukar ha de där starka. Jo, jag vet. Ja. Men det här tror jag blir bra. Mm. Polly ice cream. Med smak av hallon, päron och karamell. Ja, ska de serveras kalla? Ja. Jag kan ju tycka att Polly gör ju sånt här väldigt ofta, men jag tycker nästan att det smakar likadant, de där sorterna ändå. Ja. Klagar lite mycket idag. Ja, det gör du verkligen. Ja. Här är ju något väldigt spännande. Den här har faktiskt stått och lurat lite på. Tabasco-sås, märket Tabasco i alla fall, och deras sriracha-variant. Mm-hmm. Det här är gott på den, till det mesta det kan mesta. Man ha sriracha på när du äter någonting som är smaklöst. Så dyper man på lite grann. Ja. Ja. Helt klart. Problemet är väl att de är lite väl sockriga. Ja, det är det. Men du tar ju inga mängder. Nej. Eller gör du det? Nej. Felix original asiatisk dressing med smak av soja, sesam och ingefära. Ja, en salladsdressing. Ja. Ja, men det är fräscht. Lite annorlunda smaker. Ja, och det är rätt årstid. Tack så och börja göra sallader och grejer. Det står här att det är bra till wraps med lax eller kyckling också. Aha. Mm. Chicken wraps. Och då går vi väl, fortsätter vi väl på med lite mer såser och grejer. Hellmans parmesan och rostad vitlök eller rostad lök sås. Det låter gott. Ja. Jag gillar ju parmesan. Ja. Jag är inte så förtjust i det, men att den är säkert jättegod. Mm. Hellmans borgar ju för en kvalitet som, om man tycker om det så gillar man säkert den här också. Egentligen är jag inte så jätteförtjust i Hellmans, men det är lite amerikanskt kanske. Vi åt ju Hellmans ketchup igår, eller i alla fall gjorde jag det. Mm. Den var på Mandy's. Den var god. Här har vi något. Och det är en... Det är till mig. Ja, det är till dig. Swedish fika, en liten kaffepåse. Jaha, nu tog jag den ifrån dig. Mm. Det är som tepåsar. Mm. Lena sa ju det. Jaha. Lena hade köpt sådana på Matsmart. Jaha. Mm. Ja, det kommer hon nu. Mm. Den här har man ju motorcykeln och så ihop med spritköket. Eller triangelköket. Okej. Okay. Ja, perfekt. Har vi den när vi åker ut nästa gång? Nej, jag tror inte jag ska åka ut. Ah, tror du bara? Nej, men måste jag... Åh,
Vi måste besikta först. San Pellegrino, Naturali, Limone och Menta. Den där tar jag. Ja, ja, det får du gärna göra. Är du inte förtjust i sånt? Nej, nej. Däremot den här då. Den här koffeinfria Cola Zero. Tanken med den, det är ju då för den som inte gillar kaffe att han ska köpa den. Nej, men vad jag har förstått då så är tanken med den att du kanske är lite törstig på kvällen och har svårt att sova om du får i dig för mycket koffein. Så då klämmer man en sån här istället. Själv har jag inga problem med att sova och koffein ihop. Det går jättebra. Men det blir kul att prova. Det är i alla fall en Zero. Det är alltid något. Japp. Romlösa, Balans, Acai och Fläderbär. Ja, det låter som en sportdryck som Celsius hade förut med Acai. Det var jättegod. Jag tycker om det. Med smak av blåbär. Acai, sa jag. Ja, alltså med extrakt från Acai och Fläderbär. Men det står smaksatt med blåbär också. Ja. Den tar jag gärna. Är det något nyttigt i den också? Eller är det bara sån här vatten? Jag tänkte att det var i något protein eller någonting. Nej, det tror jag inte. Det är bara en smaksatt vatten. Ja, men då tar jag de här chocolate chips kakorna från Vasa, stod det. Whole grain biscuits, vad betyder det? De låter ju, det är väl hela... Hela frön. Ja, de ser ju nyttiga ut i alla fall. Ja, ja men det kan man mycket väl tänka mig. Kan vara gott i kaffet. Sen kanske de inte är det, men... Nej, det är de väl inte. Det är väl som kakor i allmänhet. Mm. Det som är gott, inte riktigt. Vad ska jag ta med? Du kan ta med här. Det är ingen som vill ta dem. Läckerol, djup, crispy... Raspberry passion, det låter jättegott. Ja, kan vara rätt fräscht efter man ätit och ta en sån. Jag är lite skrovlig i halsen så att kan jag ta sen. Ja, då kan du ta ett sånt här kinderägg istället. Om det nu är ett kinderägg, jag vet inte. Ser de, ja, men de kanske ser ut så här nu för tiden. Vet du vad, jag är lite skeptisk till att testa det för att för ett tag sedan så kom de ju, återkallade de ju alla sådana ägg för det kunde finnas salmonella i dem. Ja. Så att... Då blir det min då. Ja. Det är Fast and the Furious tema också. Ja. Ja. Eller ja, det lite bil eller någonting. Ja, choklad är ju inte det bästa utan det är ju att plocka upp det också. Jag gillar chokladen men jag är lite... inte om jag vågar. Ja. Var det du eller jag som tog den? Ingen aning. Det var du. Det var jag. Så då tar jag en till. Får du ta två sen då. Här har vi potatismjölk. Det står barista, men samtidigt står det use as milk. Vad tror du det betyder? Ja. Kan man dricka den som mjölk eller ska man ha den som kaffemjölk? Det är väldigt mycket man ska ha den som kaffemjölk. Mm. Jag tycker inte om... Jag ska inte säga att jag inte tycker om. Jag tycker inte om... Jag är inte van i det. Det tilltalar mig inte. Nej. Men å andra sidan så dricker inte jag mjölk direkt. Jag har det i kaffet. Ja, den här räcker väldigt länge. Den går ut den 23, höll jag på att säga. Den går ut 2023 i 31 mars. Delicious and creamy står det. Så den är väl perfekt i kaffe då kanske? Ja. Ja, det är... Nej, men som sagt var, andra har varit kall så hade jag provsmakat den. Men jag vill inte provsmaka en varm så. Nej. Vi ska se vad detta är. Woho! Limonad, päron, ingefära. Ja, om man ser hur ingefäran flyter omkring där. Är den sån man ska blanda eller tror du att den är färdig? Den är färdig. Nu har jag mycket limonad här. Jag tror det är 3 artiklar. Vad är det för något? Jag vet inte. Ja, men, nej, men jag vet inte. Det är en Dolmio-burk med en pasta... Ja, det är det jag inte vet. Pasta bake. Sås för pasta bake.
Det är väl om man ska göra en sån här, det ser ut som om de har gjort det typ en lasagnlåda eller någonting, eller en pastalåda, så har de hällt i allting och så ska det gratinera kanske. Ost och grädde. Då får vi läsa lite mer om hur man ska ta hand om det. Det står ju mycket i den här smakmag om grejerna också. Ja, precis. Här var det lite för liten text. Tar du nästa så ska jag läsa om vad det där var. Pasta så, det är bara pasta så som de där. Det här vet jag vad det är för pasta. Någonting. Vad är det för någonting då? Mm. Nej. Alkoholfri. Är det fliflån? Är det fliflån? Flåniga saker. Alkoholfri öl. Bra för dig Sami. När du ska köra buss. Ja då, det var min. Ja, det är din. Ja. Blank, står det. Mm. Ja. Vi börjar ha några alkoholfria öler som ligger kvar i kylen sedan tidigare lådor. Alltså, alkoholfritt är ju faktiskt ett alternativ, men det är inte lika roligt. Och använda den småpengen. Mm. Och sen hade du fått med något från Ritter. Köp med skräp. Ja, det vet jag. Lite om sån här, men vi fick väl ingen sån här olja med? Nej. Två sådana fick vi lösa ut av. Och här har vi fått någonting hälsofresh och lite... Soda stream någonting. Ja. Skräp skulle jag vilja påta på allt det där. Mm. Vad tycker du om den här lådan? Ja, men jag tycker fortfarande smakbox är väldigt roligt. Jag tycker smakbox är väldigt underhållande. Ja. Jag tycker det är jätteroligt att göra filmer. Jag tycker det är väldigt mycket veganskt. Mm. Det var väldigt mycket yoghurt. Mm. Men fortfarande så tycker jag det är roligt och jag tycker det är kul. Och min första favorit idag, det är ett säkerkort som jag tycker väldigt mycket om. Mm. Och så tycker jag att den här blir väldigt spännande. Mm. Mina bästa är ju alla sorters lemonad tar jag. Ja, plus att du fick den där stora enbitarna i kylen också. Mm. Men... Bottenappen då? Ja, det är den där yoghurten som går ut imorgon. Ja, precis. Vad fan? Liknar det? Ja, men ursäkta. Du får kunna säga olämpligt språk i den här videon. Men man skickar inte ut en yoghurt som går ut dagen efter. Nej, det gör man inte. Mm. Ja, ska vi säga hej då? Vi ska iväg. Ja, vi ska packa bilen full av yoghurt och så drar vi ner till husvagnen. Det ska vi göra. Prenumerera gärna på min kanal. Nu blir jag så skrattig. Ja, men om ni inte vill prenumerera på Hermans kanal då, för hon kan inte säga det, så kan ni ju prenumerera på min kanal som heter Fixa med Per. Ja. Ska jag hjälpa dig? Ja, gör det. Ja. Och prenumererar du inte på frugans kanal som du tittar och tittar på just nu, så tycker jag att du ska göra det. Ge gärna henne en tumme upp för den här filmen, för den har varit väldigt rolig att spela in. Precis som vanligt. Har du något mer du vill tillägga i din film? Ja, lämna gärna en kommentar också. Och sen får ni ha en jättefin dag allihopa. Hej med. Hej med.